tjejen. Hej, åh vad gott det var, ja. Åh, så gott. Kan jag äta bägge två? Ja, duktiga ni är. Så duktiga ni är. Ja, gott. Så gott det var, va? Ja, det. Ni sura? Är ni sura nu? Ja. Ja. Oj. Jag pratar med mig. Kan ni prata med mig? Ja, duktiga. Vem pratar? Oj, så gott, va? Ja, gott. Har ni fått gott? Ja, gott. Och det också? Ja, gott. Hej, Hacka, Hackspett. Hej, Hacka, det är gott att äta. Ja. Kommer tanten? Inte? Ja, så gott det var. Det var godis ju. Ja. Ja. Ska du gå och äta nu då? Ja. Nähä. Var är du på väg? Var är tjejen på väg? Hej min lilla tjej. Hej. Hej tjejen. Ja, duktig du är. Ja. Jätteduktig. Är du? Du är en fin tjej. Ja, du är en så fin tjej så. Är du? Sunny. Hej Sunny. Ja, Hacke. Är Hacke sur? Sunny. Hej Hacke. Hej killen. Jaså, ska du äta kameran? Hacke. Hej. Ja. Vad gör ni? Oj. Ja, vad gör ni? Slåss ni? Ja. Ja, bara jag här på huvudet. Ja, vad är det? Är det något? Jaså. Vad är det? Ja. Vad är det ni vill? Ja. Söker ni något? Jaså. Vad söker du för något? Jaså. Vad blir han av? Ja, vad blir han av? Ja. Vad är det ni vill ha? Är det något du vill ha? Ja, titta där, goda grönsaker. Kan ni inte äta? Fröken Jöken, ska ni inte äta? Jag måste äta ju. Ja. Usch, ja, vad du pratar. Du är jätteduktig ju. Ja. Så guktig så. Hacke. Vill ni duscha? Vill ni? Ja, men vi har duschat där innan idag. Ska du duscha igen? Nej, han är på väg någon annanstans. Var är du på väg, min älskade? Ja. Ja, så kom du nu igen till mig. Oj, så ståtlig man är. En ståtlig karl. Ja. Ska ni ha kameran? Är det kameran ni vill ha? Oj, så fin hon blir. Ska vi stänga nu då? Ja, det gör vi. Vi stänger.